Hej! Idag ska jag prata om den här boken som heter Vipero Ormfrusten. Och det är den andra delen av den... Nej, inte andra, den fjärde delen av den gyllene rustningen. När Tom försöker rädda Adro från Malvers våld. För Malvel har tagit Adro. Och det är text här bakom som jag ska läsa för er. Sen ska jag prata om boken. Den onde trollkarlen Malver har snurit den gyllene rustningen och satt fruktansvärda monster. Det ena värre än det andra att vakta de olika delarna. Nu är det dags för dem att möta ett av dem. I den heta öknen han tvingas stå öga mot öga med den livsfarliga ormfrusten. Vipero, ska han och Lena lyckas segra odjuret på egen hand eller kommer de att behöva hjälp? Och det börjar så med att Tom fick några örter av sin mamma som kunde, inte mamma, Toms faster. De fick några örter som botade mot vilken sjukdom som helst. En gift, vad som helst. Och så Tom och Lena ska vidare. Då säger Tom hej då snabbt till sin faster och farbror. Sen går de iväg, Tom och Lena, med Storm och Silver. Och Tom kollade på kartan och han såg att de ska till den röda öknen. När Tom och Lena kom dit med Storm och Silver, då var det ganska jättevarmt längst ute på kanten vid öknen. Och det var Viperos fel. För han gjorde det varmt där på utsidan också. Det är som ett vidunder med Pero. Han är som till exempel det som han beskyddar den röda öknen så att ingen kommer dit. Så att ingen dödar något djur där eller en kaktus eller något sånt. Men det är inte så. Det är helt tvärtom. Tom och Lena hittar en slags en by. Ingen var där ute. Sen sa en kvinna att de skulle komma in. Att de skulle komma in. Hon tyckte inte om att Tom och Lena var ute där. Då kom de in. Storm och Silver fick vara ute och vänta på Tom och Lena. Där var det människor som hade superlite vatten. De fick ta traser och suga upp allt vatten som finns så att det räcker för alla. Och det var en liten pojke som Tom och Lena såg. Han sprattlade. Han hade mycket feber. Då sa Tom till den här tjejen att de behöver gå ut och göra någonting så kan de få låna lite vatten. Den här tjejen fick, Tom och Elena fick inte lite vatten att kunna dricka. Men då sa Elena till att då är det ett byte. Tom och Elena får bort feber från killen. Och så får de lite vatten om tjejen vill det. Och tjejen säger att det var hans son där. Att det var hans son. Så tjejen gjorde Tom William vatten. Och sen botade Tom William från den här killen. Så att han blev vanlig igen. Han fick sova lite. Sen sa Elena till den här tjejen att hon behöver ge han
den sista biten av örten. Tom läggde in några örter som han fick från sin mamma. Nej, faster. Jag brukar säga mycket mamma, men det är inte rätt. Det är Toms faster. Han fick örterna från. Tom läggde några örter där. Och så gjorde Lena så att det blev som mat. Då gällde Lena det lite till pojken så han började sova. Sen sa Lena till tjejen att hon behöver ge pojken klart alla örterna som var där in, som var kvar. Hon lyssnade. Sen frågade hon om de kunde hjälpa henne, om hon kunde hjälpa dem. Lena skulle precis säga att de kunde ta hand om hästen och Stormsilver, men det gjorde Tom sa nej till Lena. Så Storm och Silver följde med när Tom och Lena gick in i öknen. Sen band Tom fast Storm vid ett träd som fanns lite skugga. Sen Tom hade en plan. Tom skulle överraska Viper bakom. Då Elena råkade skrika till för att allt vatten rann ut. De var bakom en kaktus. Allt vatten rann ut. Tom och Elena, jag tror Elena började skrika. Så Viper kollade bakom. Tom och Elena duckade supersnabbt. Sen råkade Tom skrika. Tom hade som en illusion i huvudet att det var en hel jättemycket vatten. Och sen råkade han skrika till Tom också. Så Viper och kollade bakom igen, men jag tror de duckar igen. Tom och Elena duckar igen. Så Tom sa att Elena att de ska gå en annan väg, skrämma dem. Tom och Elena gjorde det. Sen skulle Tom han attackerade Vipero. Tom hade en plan att Elena skulle hoppa bakifrån på Vipero. Men det hände inte så bra. Vipero bet Elena i armen när hon attackerade han. Så hon ramlade bakåt och hon rörde sig inte ur fläcken. Det var en giftorm, tror jag. Jag tror det var en giftorm. Sen kallade Tom på Epos på sin sköld. Tom skärde av Viperos huvud. Men de hade liv. De hade egna liv. Kroppen hade inget liv. Men det hade Viperos huvuden. Vipero hade två huvuden. Så Tom fick akta sig och så ropade Tom. Tom gnuggade på Epos tand. Jag tror det var en tand. Och så kom Epos och sköt eldlågor så att det blev som en explosion. De dog. Vipero dog. Och Vipero blev till små, små ormar. De var inte giftiga. Hjälpte Tom och Lena upp, men det funkar inte. Sen råkade Epos göra en liten droppe vatten. Epos började gråta pyttelite. Det var bara en droppe vatten. Det kom i Elenas mun och så vaknade Elena. Sen gick Epos iväg och Tom sa tack till Epos. Och det var hela den här boken. Och nästa del om den här boken blir... nästa bok kommer bli Arrak, Spindelkungen. Ja, här är den. Jag råkade tappa den. Jag ska ta upp den här. Det ser så här ut. Nästa del av
den gyllene rustningen är den här boken. Arrak, Spindelkungen. Och jag tyckte att den här boken var bra, rolig, lättläst och spännande vid Per och Ormfrusten. Och min bästa karaktär var Tom och Silver. Och nästa film om den här kommer bli Arrak, Spindelkungen. Och det här kommer vara den värsta besten Tom har fightats mot just nu. Men efter den värsta av alla är faktiskt den värsta av alla är Triljon Lejonbesten. Det är den värsta Tom har träffat. Men den värsta är Bård den blodtörstiga galten. Ni kommer väl ihåg när jag pratar om Bård den blodtörstiga galten. Jag råkar prata om den serien eller omgången innan jag skulle prata om dem här innan. Men nu ska jag säga hej då och jag glömmer hela tiden. Kan ni klicka snälla den här röda saken? Och kan ni klicka det så att den blir grå? Och kan ni snälla klicka like? Och hej då!